Tack. Förlåt att jag kan stanna videon där, men det var bara för att vi var rädda så. Filly var också rädd att jag skulle tappa kameran, eller hur? Jag filmar inte än. Ja, tack. Sa jag inte att det skulle vara så farligt? Åh oh, nej! Min andra mobil flög av. Jag spelar. Oj, oj, oj. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Längst fram. Det kanske är det jag springer. Kanske jättelångt kör också. Till 20. Oh my god. Vi är inte.